Vintern är snart framme. Igelkottar runt om Europa kommer snart att gå i det, och de behöver hitta ett ställe där de kan övervintra på ett tryggt sätt. Igelkottar är taggiga små djur som kan hittas i trädgårdar, skogar och även i tätortsområden. De hjälper oss bli av med skadedjur i våra trädgårdar. De är blyga och är oftast aktiva på natten. Innan de går i det måste igelkottar äta sig feta. De måste äta tillräckligt med mat för att klara sig igenom hela vintern. Igelkottar gillar att äta olika saker, såsom maskar, sniglar, frukt och skalbaggar. Mjölk och fisk kan få dem att bli riktigt sjuka. Igelkottar behöver bygga ett bo där de kommer att övervintra, någonstans de kan vara varma och skyddade. De hittar ofta lövhögar att gömma sig under. Trots att de ägnar den största delen av vintern åt att sova, kan igelkottar ibland vakna och lämna boet för att leta efter mat eller vatten. Det kan vara svårt att hitta när det är en massa snö överallt. Det kan även vara farligt för dem att vakna ur sitt ide, därför att de då måste använda energin som de har sparat, och då blir det svårare för dem att klara sig genom vintern. Nu är igelkottarna i Sverige i fara. Det finns färre och färre igelkottar. En anledning är att det inte alltid finns tillräckligt med material för dem att bygga sitt bo i tätortsområden. Ibland kan de inte hitta tillräckligt med mat innan de övervintrar. Vi människor har försökt att hjälpa igelkottarna i många år. Vad tycker du? Vad skulle du göra för att hjälpa igelkottarna?